Hejsan mina vänner. Idag så hade jag tänkt att jag skulle åka och shoppa och åka till en second hand butik här i USA. Så nu sitter jag i bilen. Jag tänker att jag vill ha en tjock tröja som är snygg, för jag har bara växlar mellan tre stycken nu och jag har på mig det typ varje dag. En snygg vårjacka. Typ det. Och det regnar lite idag och jag behöver nog lite kaffe och vi får se vart dagen tar oss. Jag går runt lite och så får vi se vad jag hittar. Nej, vänta, jag ska visa. Jag skulle jättegärna vilja hitta typ en tjocktröja, en fin tjocktröja, eller liksom en tjocktröja. En vårjacka. Så jag börjar här i kvinnosektionen. Jag tror det är linnen här. Det är ju sommar snart, så vi tar och börjar bara. I det här nästa klippet så försökte jag stå i affären och förklara vad jag hade hittat och vad jag tyckte om det och bestämma vad jag skulle köpa. Inte fattar väl jag att det var jättehögt och man kan inte höra någonting av vad jag sa. Super. Först här så har vi ett par jeans, jättefina jeans, Levi's, det är ett hål i dem. Det blir ett nej. Sen så har vi en grön klänning, jättefin grön klänning, den är för stor. Sen så har vi en blå hoodie med Baltimore, tänkte jag, oh, trevligt. Den är mörkblå. Här är min reaktion på att den är mörkblå. Sen har vi en rosa klänning. Jättefin rosa klänning. Jag ska aldrig ha på mig den. Och jag vet att jag aldrig skulle ha på mig den. Så därför så köper jag den inte. Här har vi en fin blå tröja som jag trodde jag skulle köpa. Men sen satte jag på mig den. Och den är för liten. Här har vi ett grönt linne. Hatar du på så det blir nej. Näst här har vi ett jättefint grått linne. Som jag bara, ah, love. Den köpte jag. Det kom ett svart linne typ likadan i nästan, fast det är lite velvet detaljer, så den köpte jag också. Kör vi sushi! Wow, bra att jag kan säga det. Då kör vi sushi, jag är så taggad. Okej. Först ska vi in på... Ooh. Och sen kör vi sushi och sen åker vi tillbaka hem. Det rullar. Hur mycket soppa? Ja, tack. Och så fick jag vet inte vad det här är alls. Men det var i min låda. Det är ris och så typ räkor. Och jag är så förvirrad för jag beställde inte det. Så först när jag tog upp det här så var jag 100% säker på att jag hade råkat ta någon annans. Men jag frågade honom. Alltså han gav mig maten så där. Är bådat mig ifall liksom fram. Han bara ja. Så jag tog båda. Och jag skulle ha soppa till mina rullar. Och den var i samma påse som allt andra som jag trodde var med. Och en sån här kaka. Okej, då kör vi taste-test på det California-rullar beställde jag. Okej, förstås så är det lite wasabi. Jag har ingen aning om ifall det här hörs bra, för jag är liksom min... Jag låter säkert jättekonstig nu när jag pratar. För att jag höll i så pratar jag säkert konstigt för jag kan ta det någonting. Hör inget. Så här ser den ut. Basic. Doppa lite, dopp. Okej, den höll inte ihop för 5 öre. Ärligt talat, det här var nog det värsta jag ätit. Värsta sushin jag har ätit, inte värsta jag ätit någonsin, för det får fram sushi utan att man är gott, men värsta vers. Värsta sushi. Starkt. Uff, det där känner jag nästan. Gud, jag köpte 2 linnen idag. Vad ska jag ha dem till? Jag måste testa dem. Galet. Observation time. Det är så mycket jeepar här. Alltså nära från Teenwolf som Styles körde. Såna bilar. Så många. Och jag fattar inte vad. Alltså jag fattar inte vad grejen är. Himla snygg. Men varför?
Okej, nu har jag gått vidare till sista här. Det här som jag inte beställde men ändå fick. Kolla. Det är typ, det är ju räkor, alltså friterade räkor, basic, bra. Men vad är friterad broccoli? Det är friterad broccoli och vad är det här? Lök, friterad lök. Varför fick jag det här? Det är så konstigt. Vad fick jag det här för? Och vem friterar... Är det här broccoli? Det här kan inte vara broccoli, det här är för platt. En ärta. Jag skulle vilja ta och avsluta den här videon med ett meddelande. Your ability to accomplish tasks will be followed by success. Hoppas ni gillar den här videon. Bye!